Grattis Sebastian, jag har också en present. Men jag har lite svårt att gå i trappan. Klä på dig, gå ner och sätt dig i soffan. Titta på TV, varför då? Jag ska gå ner och sätta mig till på TV för. Varför filmar du mig? Du ska göra det så förstår jag. Kom med brevet. Finns det något mer brev där nere? Ska du markera på det? Sebastian, kläderna. Varför filmar du mig? Ska du markera på den här Hampus? Nej. Kom Hampus, ska vi gå och kolla. Vad väntar du på att gå in i badrummet? Titta ner i badkaret. Den visar. Men vad gör du här inne? Gå ut i köket, titta på köksbordet allmänt. Ingenting här. Nej, vad ligger om. Ser du något nu i hallen? Aha. Tack, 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 tack. Yeah. De här cyklar kan jag stå här fram.